God morgon. Denna tisdag 12 juli klockan 07:40. Jag hade också larm på 8:45 idag, så att jag vaknade här vid typ 7. Först vaknade jag vid 5 och så tyckte jag bara att jag la mig och typ blunda lite och så kollade på klockan, så var den 7 sen, så att somnat om lite grann. Planen för dagen är väl som så här att det är 2 sista jävla dagarna på jobbet nu, så jag måste överleva. Annars är planen vattna blommorna, ta en dusch innan jobbet. Helvete, fixa matlåda. Jag har glömt att ta upp köttfärsen och den är fryst. Score. Ja. Så att jag skulle redigera. Jag ska redigera klart föregående video. Jag tänker att jag ska ta det lite lugnt fram till klockan ringer. Så ja. Skittrött så jävla och taggad på jobbet. Och så har jag ont i magen för jag åt massa choklad igår. Mitt kostschema har ju liksom spruckit. Det är skitsamma nu. Man blir så jävla otaggad när man följer ett kostschema. Och ena veckan går det jättebra, men nästa vecka går det åt helt fel håll. Och då blir man så här, men fuck det, jag äter vad fan jag vill då. Ja, det är väl det som har hänt. När klockan väl ringde, då började jag bli så här. Då bara, nej, nu vill jag sova. Då bara, okej, men får blunda och bara snusa en gång. Jag blev en timme. Nu är klockan 9:50. Jag har börjat redigera lite här nu. Och ja. Och så ligger jag på den här spikkudden. Jag fick låna mammas sån nu för att jag i söndags så bröt jag ihop efter vi hade cyklat. För jag bara, jag pallar inte ha ont hela jävla tiden. Så hon bara, nu lägger du det här. Hon la ut spikmatta och så fick jag kudden, eller nackkudden. Och sen fick jag låna med mig den hem. Så jag tänker att jag ska åka och kika om jag hittar en sån här. Så att jag kan ha en egen. Så jag kan lämna den hos mamma och pappa idag. För jag börjar jobba vid 2:50. Så jag tänker att vi kanske åker hemifrån vid 2. Och så åker vi. Jag tror Biltema har en sån här. Så vi kan åka dit och kika. Och sen ska jag åka hem till dem med bilen. Och så ska jag ta min cykel därifrån, cykla till jobbet, jobba. Ja, jävla, jävla, ni förstår. Den ser lite ledsen ut, eller? Den behöver också verkligen planteras om, som ni ser. För det ska vi göra någon dag. Kolla! Det börjar ju bli lökar. Men gud, nu måste jag få ner dem här igen. Herregisses. Ryckte jag upp dem, men jag ville bara se om det liksom händer någonting här. Jag måste kanske plantera om de här
igen ändå för att sprida ut dem. Ni ser hur tajt de sitter. De får ju inte plats att växa, vet ni. Åkte jag hem och käkade och däckade liksom. Nej, men jag har varit så seg här nu. Klockan är 12:30. Vad händer här? Ja, det var kudden. Jag har bara legat här. Nu har jag filmat ett avslut på förra videon. Ja, om ni såg den så blev det lite... Jag var på dåligt humör så jag avslutade aldrig för att jag var bröt ihop. Så det har jag filmat nu. Håller på att spara videon och tänker att medan den sparas så kan jag ta en snabb dusch och vattna alla mina växter. Jag ser att de håller på att vissna. Så att de behöver lite vatten. Jag behöver lite vatten. Och sen är det typ dags att åka, ja, om en timme kanske, åka till jobbet. Jag ska åka och hämta, jag vet inte om jag sa det, men jag ska hämta ett paket som vi ska öppna. Så jag är så taggad. Jag beställde 3 grejer. Jag kommer ihåg 2 av dem. Men jag kommer inte komma ihåg vad det tredje var. Så att det blir spännande. Men jag är också sjukt taggad på att använda de här grejerna. Vi åker och hämtar det och så åker vi till Biltema och köper en kudde till mig. Och sen åker vi och jobbar och sen åker vi till gymmet. Det är några dagar sedan, jag har inte varit där sedan i fredags tror jag. Ja, så fan, det är ben idag va? Jag ska kolla. Yeah, it's leg day. Ja, det blir säkert jättebra. Klockan är 2:20. Det blev lite ändrade planer. Jag skulle ju åka lite tidigare. Men jag låg kvar här. Och bestämde att jag kommer antagligen. Alltså är det så här fint väder som det är idag. Om det håller i sig till imorgon så kommer jag vilja åka någonstans och bada. Eller hitta på någonting. Okej, det ska regna imorgon. Nu måste jag orka inte. Ja. Yeah. Vi kan bara hoppas att det hinner ändra sig. Men jag kände att jag är ledig imorgon. Jag kommer kanske vilja ha bilen då. Så jag bestämde mig för att vi åker och hämtar paketet och åker direkt till jobbet. Så vi åker nu. Så hämtar vi det och så har vi, kikar vi på vad det är jag beställt. Och sen ska jag helt enkelt jobba. Och sen drar vi och gymma lite. Ursäkta att jag har igång bilen, men alltså här är det typ 100 grader in annars. Så jag måste ha på lite fläkt. Men det blev en sån här spikkudde. Kostar 100 kronor på Biltema. Så om ni är intresserade. Sen har vi det här paketet då som jag var hämta.
alltid bra att ha jobbnycklarna med sig. Det kommer ifrån actionking.se. Jag var lite skraj när jag beställde därifrån. För det var väldigt mycket billigare än vad det är på många andra ställen. Och ja, främst det typ. Så jag var typ rädd att inte... Man betalade också med Swish direkt när man beställde. Men man kunde beställa, betala på annat sätt med. Men det var typ det smidigaste. Så jag var lite halvskraj att jag inte skulle få det typ. Men nu då får vi ju se om det lever upp till liksom standarden. Nej, men här var ju massa grejer. Herregud. Här är en av de sakerna som jag vet om att jag beställt i alla fall. Och det är en sele. Så man sätter den runt kroppen och så ska man ha denna då här fram till, jag vet inte om ni ser. Och så fäster man sin GoPro här i det fästet. Jag har sådana fästen hemma. Så det kommer jag kunna ha när vi ska ut och cykla. Man vill inte ha med sig 1000 grejer och inte alltid fickor på allting. Så är det bra att kunna ha GoPro fast där. Sedan blev det... Nej! Jo! Jag trodde jag hade köpt 2 likadana. Men vi tar denna först. Detta är till bilen är min tanke. Typ när jag kör bil att jag ska kunna ha sätta fast GoPro. För jag har den ibland stående så att jag kan prata med er. Men det finns ju risk för att den ramlar. Så med den här så kan jag liksom fästa den. Jag vet inte om den kanske inte går att, men jag kan ju fästa den i rutan liksom. Är sugproppar. Sätter man fast den och så sätter man sin GoPro här och så är den på plats. Nice. Oj, den sätter inte fast. En selfie stick som man då kan... Var det längsta? Nej. För jag läste att den kunde bli ett... man vrider på den så kan den bli... Så pass lång blev denna. Superbra. Svinnice om man är ute och går eller vad som helst. Och så blir den så här liten liksom när man fäller ihop den. En sista sak som kanske var det jag var mest i behov av. För att jag var lite skraj den sista tiden jag har använt min GoPro. Och det är... en floaty. Så man fäster helt enkelt, ni vet mitt vattentäta fodral. Jag fäster helt enkelt min GoPro i här. Och så har jag det här som flyter i vattnet. Och på det här kan jag även fästa en sån här strap som jag kan sätta runt handleden. Ja, jag kan liksom fästa åt den runt handleden så att jag inte kan tappa den. Men skulle jag tappa den så ska nog den här flyta ganska bra i vattnet. Men det får vi ju helt enkelt testa. Så jag tänker att imorgon åker vi någonstans och badar. Och så provar vi den här. Och ser om det är succé. Men vet ni vad mina vänner? Detta var allting för den här lilla halen. Nu ska jag åka bort mot jobbet. Jag börjar om 20 minuter. Så det är verkligen dags. Och så får vi helt enkelt ses igen. När jag har slutat arbetet. Jag har jobbat klart. Och jag är så... Nej, nu glömde jag. Ställde in en dricka i kylen innan. Men jag får ta den... För på torsdag går jag på semester. Så att då ska den inte vara kvar. Men jag har haft så jävla ont i magen hela dagen idag. Jag har fått så här akuta så här kramp i magen. Och bara, jag måste gå på toa nu.
Och det är något jag har ätit som inte har varit helt bra. Så jag har liksom kunnat äta en gång idag för att jag bara känner att allt jag stoppar i mig går direkt ur mig. Så just nu känner jag mig lite, jag är jävligt hungrig med. Men att jag har ätit en gång här nu då på jobbet. Så nej, det blir faktiskt inget gym idag. Utan ni kommer få hänga med imorgon också. Vi fortsätter imorgon. Och då tänker jag att vi startar dagen med ett gympass. Men ja, så att jag tänker mig att vi rullar hemåt. Jag sitter och kikar lite på matpriskollen och ser om det är några goa extrapriser. Någonstans. Honungsmelon hade i och för sig varit rätt trevligt. Frågan är om jag ska åka och köpa det imorgon då när jag ändå är inne i city. Så åker vi hem nu. Koka lite ägg. Rosta lite mandlar. Fixa lite kvällskäk. Det har också varit kvalitetskonsult inom ISO 9001. Det är ju sjukt tråkigt. Ingen tycker det är kul. God morgon, onsdag. Alltså jag vaknade vid 5:30. Orimligt, ja. Jag somnade väl vid 11:30 liksom. Men okej. Nu är klockan i alla fall 7:30. Jag har bara legat här och kollat på Grace. Provat mina nya tillbehör till kamera. Men jag var helt hundra på att jag hade ett liksom ett sånt här fodral, fast ett som inte är det vattentäta utan ett vanligt, för jag måste ju ha ett fodral för att få det här fästet så att jag kan sätta fast den i handtagen. Och jag har det säkert någonstans, men jag hittar inte det. Och ja, så att det får nog kanske bli till att lägga en hundring och beställa ett sånt nu. För ja, det är alltså som sagt, jag behöver ju ha det. Och jag hittar inte det. Men jag har två stycken vattentäta, så det är ju toppen. Så det är vad jag har gjort. Så nu är tanken att jag ska fixa lite frulle. Och så ska jag käka och kanske börja redigera lite på denna videon. Dra till gymmet eventuellt. Jag ska kolla lite hur vädret ser ut bara. För är det så att det ska bli sämre i eftermiddag, så tänker jag att jag får åka och bada och sådär innan gymmet. Så jävla röten frukost, men så jävla gott. Nej, men alltså jag är så trött på mig själv. Jag beställde ju det här skalet till min GoPro. 5 minuter senare typ. Så bara, fan, det kan ju ligga där. Jag hittade det. Nej, men alltså, jag visste att jag hade det. Jag är så jävla trött på mig själv. Ja, nu blev det typ så här 87 kronor eller någonting, så jag får väl stå ut med det. Men alltså, så jävla onödigt bara. Det är som det här jävla vattentäta fodralet. Jag har också två stycken av mig. Men snälla någon. Men den här är redo. Ni ser ju. Den sitter på den här floaty nu. Alltså det här
översta blir ganska tungt, men den här ska ju tydligen flyta. Och det är ju upp till bevis idag då, för att jag tänker att vi ska åka och bada oavsett väder liksom. Det är ju, det är molnigt ute, men det är ju inte dåligt väder. Skulle jag väl inte säga. Det är inte så att det regnar i alla fall. Det är molnigt, det är halvklart. 19 grader. Så jag tänker att nu är klockan 8:45. Ett snabbt pass bort till gymmet. Vi ska köra ben. Vi ska se vad den är beräknad till. 75 minuter. Åh herregud, leg press, leg extension. Rear kick. Romanian deadlift. Lying leg curl. Så tanken är att vi åker bort och kör det en timme. Och sen åker vi ut på lite adventure. Självklart måste vi prova om det går att sätta in den här i bilen. Jag tänkte ju mig att jag skulle kunna sätta den i rutan. Då blir ju allting upp och ner. Men det går ju i och för sig att vända i redigeringen, så det är lite skitsamma. Men vi ska se först om den går att sätta på instrumentbrädan. Så. Jag fick upp min GoPro, men i rutan liksom. Och den är lite sned. Det kan jag fixa i redigeringen. Men jag tror faktiskt att GoPron är så pass smart så att när man startar den här ner upp och ner så blir bilden rättvänd liksom. Ja. Det var, nu är det dags att åka till gymmet. Jag är så jävla otaggad. Men klockan är 8:55. Så jag tycker att vi drar oss. Och gör det bästa av situationen. Börjar med benpress och jag kommer att klistra in en screenshot på alla mina sätt, för det blev en hel del och ska jag rabbla dem så står vi här hela dagen. Varför det blev så många är för att jag inte kör knäböj och då bytte jag till benpress och då var det tydligen benpress efteråt också, så det blev dubbelt upp. Sedan kör jag 4 set med leg extension och då är det 15 reps. Sedan kör jag denna som kallas rear kick och det är 10 reps och bara 2 set. Vidare till hip thrust och där kör jag 4 set med 8 reps. Sist ut är liggande lår curl och det är 5 set med 12 reps. Riktigt bra träning. Alltså det var jobbigt så in i helvete, men det känns så skönt att vara tillbaka och känna att jag mentalt är redo att ta i igen. För det har varit lite sisådär med. Efter uppehållet så har jag känt lite att jag har mentalt inte orkat liksom. Och sen har inte musklerna riktigt varit med heller. Men nu känner jag att nu börjar det ge sig. Och så skönt att ha benpasset avklarat. För jag har ju ben. Sen kör jag nog. Jag har 3 stycken
pass. Så det är typ bröst, axlar och rygg. Så det är skönt få överkropp emellan innan det är ben igen. Jag vet inte, har handlat en bar så att jag ska få i mig någonting nu innan jag ska åka och bada. Så kul med för att det stod en kille bakom bilen här bredvid nu när jag kom. Och hans kompis stod och rota i bilen med bildörren öppen mot min liksom. Och han såg ju att jag kollade på honom som att ni har inte slått upp den bildörren i min bil nu, hoppas jag innerligt. Så han gick ju liksom fram och höll i bildörren. Alltså med det där Jennifani. Sen köpte jag lite körsbär. Jag hittade bara en förpackning. Den såg lite blöt ut. Så jag hoppas att det inte är något fel på dem. Men jag hittade verkligen ingen annan. Så att det får bli väl. Och så här köpte jag en låda med fina fina yoghurtbär. Och sen skulle jag köpt en. Jag tänkte köpa en Pepsi Max. Det fanns inga kalla. Så jag köpte faktiskt en Vitamin OL. Och jag är inget fan av dem. Jag tycker det smakar som när mammas blandar saft typ. Jag vet ni, det är så lite saft och så mycket vatten. Så man bara, ja. Jag gillar ju när det är typ så mycket saft och så mycket vatten. Elevate. Ananas smultron. De är ju klena alltså, men den var ändå helt okej. Grejen är att smaken är ju god. Men jag tycker att det är lite för lite smak. Sen gillar inte jag bubbelvatten för att jag är inte så stort fan av bubblor. Och ska det vara bubblor så måste det vara mycket smak. Typ som en energidryck när det är smaksatt liksom ordentligt. Bubbelvatten är ju bara så här. Ja, du får lite eftersmak så ibland. Emellanåt. Nej men alltså det har varit stressens morsa att köra hit. Jag körde först till ett annat ställe. Och så sa det GPSen var sväng höger. Jag bara så här är typ en privat tomt som jag kör in på i så fall. Jag bara fuck det, jag orkar inte. Jag provar en annan. Så nu är vi vid en helt ny sjö där jag aldrig har varit. Vi ska ner och testa hur det är. Jag har bara ställt mig i en sån här väglucka. Och hoppas på att det är okej. För här ser det ut som att man kan. Alltså grejen är att GPSen visade för typ 2 kilometer sedan. Men alltså jag bara. Här går ju inte att stanna. Och även om jag kan stanna här. Så kan jag inte komma ner till vattnet. Men här ser OK ut. Så att. Vi hoppas på det bästa bara. Kolla vilka guldkorn man kan hitta. Och alla andra verkar vara där borta så det var ju skönt. Det är bara jag vid denna lilla udden. Kanske fanns bättre parkering där borta i och för sig.
Det var lite kallt. Det blåser också ganska mycket. Och det ska blåsa ännu mer eftermiddag. Om det inte vore för att jag nu då har varit inne på gymmet alla de timmar när det har varit som soligast och att det verkligen är moln hela himlen nu, så hade jag gärna suttit kvar här en stund och bara njutit och lyssnat på någon fort eller något. Men jag känner att det kommer bara bli kallt. Så jag tänker att vi ska åka och hämta Märta och ta med henne hem. En liten sväng. De betyg, det var ganska svårt att hitta. Men väl här så var det väldigt, alltså jag är helt ensam här. Jätteskönt, uppskattas hur mycket som helst. Och lite sten i botten. Men det var precis i början och sen blev det lite bättre. Så det var ändå ok. Och så fin miljö här ute alltså. Så nu ska jag bara försöka ta mig härifrån med. Det var ju liksom sån här smal väg där man inte kan möta bilar och jag mötte typ 10 bilar på vägen hit, så att wish me luck. Äntligen hemma. Jag vill ha lite vatten i hjärtat. Hon går runt här och flämtar och hittar smulor på golvet. Jag har något gott i. Allt är godare med lite sirup. Det är liksom en pesh att försöka få i henne vatten. Och ja, jag hällde i liksom en halv tesked i en hel vattenskål och hon bara men jag kan ta lite vatten nu. Så att, så jobbar vi. Jag vill bara säga att det är inte så att hon får i sig supermycket saft, utan det är väldigt begränsat. Men det är dags att steka till lite tacos, tänker jag mig. Jag har tinat lite kycklingfärs här sedan igår. Så förhoppningsvis så är den relativt stekklar, inte stenfrusen. Hallå sötnos! Är det varmt? Vi öppnar på balkongen och ser om det blir bättre. Jag hade också en otrolig händelse nu när jag körde hem. Jag kör ut från en väg nere i stan och där är 100% högerregel. Och det kommer bilar liksom från vänster. När jag kom fram så är det en motorcykel som är liksom mitt i, så att den kör förbi. Men så är det den här nästa bil liksom bara kör. Och då tänker jag att, vet du vad, då kör jag lite så här, smyger mig in. Så jag kör väldigt nära den här bilen. Utan, alltså självklart utan att köra på den. Men jag kör lite nära liksom. För att markera att ni gör fel. Hallå. Vakna i trafiken. Och de bara hallå. Jag bara, ursäkta. Det är ni som har gjort fel. Och sen tror jag att det är, för de kör iväg. Och sen tror jag att det är de som tutar. Kan också vara nästa bil. Men alltså jag var så här. Vad tutar ni för? Och sen när vi har kört en bit fram så ställer de sig också bara på en gårdsbata. Där det är liksom ingen parkering. Utan de bara kör in till kanten och sätter på varningsblinkers och går ur bilen.
rycker upp bildörren med mitt framför mig när jag, alltså när jag ska köra förbi, så jag bara känner att tjejer, skaffa körkort innan ni börjar köra bil. Eller också så behöver ni gå om den. Ni behöver göra om teorin. Eller bara lära er Varbergs gator. Men nu ska jag steka på färs här så det bara osar om det. Och sen ska jag fixa lite lunch till mig. Fast jag smärta liksom kommer ner i varv här nu när jag kommit in. Vi gick ju också. Ställde bilen en bit bort. Och så gick vi alltså typ 3/4 av vägen hem. Då kom jag på att jag har 2 ryggsäckar. Och jag har tagit med mig den ena. Jag hade tänkt efter typ en liten bit bara, men har jag hemnycklarna med mig nu? Så bara, ja men de ligger ju i ryggsäcken. Kom jag på då när vi nästan är hemma. Så bara, ja fast de ligger i den andra ryggsäcken som ligger kvar i bilen. För jag orkade verkligen inte släpa på 2 ryggsäckar och en hund. Men jag fick ju gå tillbaka och hon vägrade ju liksom gå tillbaka. Hon är på väg hem. Så jag var tvungen att bära henne tillbaka till bilen och hämta nycklarna. Eller jag tog faktiskt med båda ryggsäckarna nu. Så att, ja. Jag vill fråga er, för den här lyser på min fläkt. Och när jag stänger av den så piper den liksom, den varnar för någonting. Och jag tänkte så här, ja men filtrerna behöver rengöras. Så jag diskade dem. Är det det som är problemet? Och i så fall, hur rengör ni era köksfläktsfilter? För att jag förstår inte, för att den, jag har liksom rengjort dem och det står fortfarande kvar. Så att, please help me, är det något annat? Behöver de bytas? Vad fan händer? Min versus då Märta fick en egen tallrik. Du taggad Märta? Är du hungrig? Ja. Det är lite svårt att vika. Aj. I publish more. I do double the real nonchalant. Like awards don't matter. Oh. No. Your soldier is who you are. Besides, I'm probably going to do it. This is now. Then I'll be kind of. God. I got this mind blowing with good sex. I'm going to say that all the talk on was sex. Not what I think of as a good guy. Ja, är det jättesynd om dig? Hallå Märta, går det bra? Ja men det var väl absolut jag som somnade en sväng på soffan här. Minst en timme. Ja jag somnade ju, eller jag vaknade ju tidigt i morse. Så jag var trött här och så har jag täcka på mig för jag frös. Och nu är man ju genomsvett. Klockan är 5:30 så tanken var att vi skulle gå ut nu i denna tiden. Men... ja, jag måste bara få vakna till liv lite så kan vi gå ut om en liten stund och Märta. Ja, jag började ju kolla på Felicia här nu då. Men då var det ju absolut Märta som smet. Det är verkligen inte ofta som hon liksom hoppar ner från soffan. Jag tror kanske att hon tycker att det är varmt här inne. Men vi behöver också gå ut och kissa kanske. Så... slut på vilan. Nu är det också jättefint ute. Det blåser en del. Men ja. Jag har ju inte duschat mitt äckliga hår sen jag var ute innan. Så jag funderar på om jag ska åka och bada sen också när jag har lämnat Märta. Nu ser min handduk helt tyngsur för jag har inte tagit upp den i väskan. Nej, här då.
var därför jag tog med den väskan in från första början. För att jag skulle ta upp de blöta grejerna. Gjorde jag det? Nej. Skänker ett tack till Sandra på jobbet som tipsade om att dessa fanns på Movistar här i stan. Så jag har faktiskt där och köpt ett fempack innan för 159 kronor. Jag tyckte ändå att det var ett ganska bra pris. Det är typ 30 kronor, eller 31 kanske kronor dosan. Det får man ändå leva med. Bra, du är så hetsig. Jo, du är så hetsig. Jag har kört ner till en strand liten strax utanför Varberg och supermysigt. Det blåser ju dock supermycket och de verkar ha något jävla surfläger, så att mycket surfare kan jag säga. Det blåser rejält här ute, alltså hela bilen skakar. Men vi ska badas. Jag åker igen, Märta. Ja, vi ses en annan dag. På fredag kanske. På fredag kanske. Klockan blir ju alltid lite mer än vad man har tänkt sig om man säger så. Så nu är klockan 8. Vad bra. Så det är väl bara till att ställa sig och fixa lite kvällis. Och hänga upp min blöta handduk som nästan blev blöt innan jag ens hade badat. Jag gick ner på ett ställe, så var det en bänk och sen var det sand under och den var helt torr. Så jag tänkte att ja, men här ser ut som ett bra ställe. Men när jag la mina grejer på bänken så blåste de ju typ iväg, så tänkte jag får lägga dem närmare marken. Så jag la dem under bänken och helt plötsligt, alltså det är helt torrt. Helt plötsligt från ingenstans så bara blåser upp världens våg och den höll på liksom. Jag tror min handduk blev lite blöt, men inte så farligt. Jag hade liksom räddat det ganska väl, men jag förstår inte var den kom ifrån. Men det är verkligen, alltså det är verkligen storm. Det blåser supermycket och där ute vid den badplatsen så var det jätteblåsigt. Och sen fick jag panik för att det var så mycket surfare och kitesurfare och jag bara kände att de har inte kontroll på sina jävla sådana flaggor, eller vad heter de? Ja. Jag kände att jag kommer få ett sånt snöre i halsen och hugga av hela huvudet. Så jag gick ju liksom 10 meter ut typ och bara la mig i så här högt vatten typ, så att men det var bad, men det var inte härligt. Alltså jag kom upp sen med och bara här går det inte att byta om för handduken blåser iväg. Så jag var tvungen att åka i handduk och badkläder hem till mamma och pappa och byta om där. Och nu har jag cyklat hem. Nu är det mat på G. Oj, så skoj. Lite spikkudde. La mig inte på det bästa sättet. Men lite körsbär. Alltså, tycker ni om körsbär? För att jag tycker att det är så trevligt. Men jag vet att det är många som inte tycker om det alls. Och så lite Grey's Anatomy på TV. Jag behöver verkligen gå duscha året. Men jag tänker att jag gör det innan jag går och lägger mig. För jag ska ta fram, jag har ätit mat, jag ska ta fram datorn här och redigera på den här videon, tänker jag. Ja, klockan är bara 10 här nu, det är torsdag.
Och jag tänker bara kika in och avsluta videon. Jag har fixat mat här för att jag är hungrig. Och är kycklingkebab, jag är så jävla sugen på det. Så att det fick det bli i lite tacobröd. Så jag ska äta. Och idag gör jag min sista dag på jobbet innan semester. Så häng på, för imorgon kommer jag filma. Så prenumerera på kanalen, det kommer komma.